hej på er. Jag heter Ulf Redmo, för de som inte känner mig. Och år 1984 var jag biblioteks- och kulturchef i Olofströms kommun. Och det var året då som Harry Martinsson-sällskapet bildades. Så jag ska berätta lite om den första tiden. Harry Martinsson, som ni ju vet säkert allihopa, föddes ju i Nyteboda i Jämshögs kommun. På den tiden tillhörde inte Jämshög Olofströms kommun. År 1971 så blev Jämshög och Kyrkhult delar tillsammans med Olofströms köping av den nya Olofströms kommun i samband med kommunreformen. Och 3 år senare så fick ju Harry Martinsson Nobelpriset i litteratur. Så att det hade Olofström tur. De blev byggda Nobelpristagare Harry Martinsson föddes. Så var det. Vi kan gå på nästa. När jag var i Olofström så var ju väldigt känt för, och är väldigt känt för, Volvo Olofströmsverken. En genuin bruksort, svensk stålpressning, Volvo Olofströmsverken. Men Olofström har ju också kommunen, alltså med Jämshög och Kyrkhult, osedvanligt många framstående konstnärssjälar, alltså författare, konstnärer och andra. Jag tänker inte dra alla dem nu. Och 1984 så var ju Sven Edvin Salje fortfarande fullt i verksamhet, författaren. Och Harry Martinsson hade ju nyligen fått Nobelpriset, men tyvärr också gått bort 1978. Men det var många som kände Harry Martinsson och betraktade honom som vän. Så hans minne och var fullt levande i kommunen på det viset. Och många talade om honom på olika vis. Då var det också så att man var medveten om, flera, att det var 10 år sedan han fick Nobelpriset i litteratur. Nu pratar jag om 1984 och att han föddes för 80 år sedan, 1904. Man tyckte man skulle göra någonting åt detta och pratade med mig som kulturchef åt det. Och det tyckte ju jag också. Så jag gick till kulturnämnden och fick att vi skulle göra någon större grej. Och fick omedelbart stor respons av kulturnämnden och dess ordförande Anders Jönsson. Och vi gick, tuffade vidare enligt den kommunala gången till kommunstyrelsen och kommunalrådet Stig Jansson. Och det blev bara tummen upp där med. Det bara flöt på. Och detta var alltså en tid då det var ekonomiskt mycket stora svårigheter för många kommuner, att kommunen var ganska pressad. Men här flöt det faktiskt på. Så att ja, där var den, ja. Så att kulturförvaltningen kallade till ett möte med ett antal intressenter, och det var då kulturnämnden, fritidsnämnden, skolstyrelsen, Jämshögs folkhögskola, Jämshögs hembygdsförening och föreläsningsförening, ABF i Olofström samt kulturinstitutet Chateaudoux. Kulturarbetare Ingegerd Bodner från kulturinstitutet Chateaudoux. Det ska tolkas Chateaudoux, alltså vattenslott, som ändå stavat är för svenska till stavningen. Spelade alltså en stor roll när det gäller idé och göra saker och ting där. Och sen får jag nämna en till. Detta var alltså ett lagarbete. Här fanns massor av människor som jobbade och var engagerade i detta. Detta gick inte liksom på, det var någon enmansshow eller så. Massor av människor jobbade. Jag kan inte räkna upp alla dem. Men jag nämnde 2. Den ena har jag nämnt, Ingegerd Bodner. Den andra är Torsten Paulin. En legendarisk folkhögskolelärare här och också väldigt aktiv var han i hembygdsförening och föreläsningsförening och annat sådant. I alla fall så beslöt man sig då för att arbeta kring ett stort jubileum. Nu kan vi ta nästa. Och man skulle ha alltså ett stort program, och det var den 3-6
maj, den 6 maj. Och då var det alltså basen skulle vara ett antal föreläsningar av några av Sveriges främsta kännare kring Harry Martinson. Och det kan, även där var det som så, när jag kontaktade de här människorna som verkligen är alltså eliten i svensk litteratur, de sa ja direkt. Alla, det var några som sa nej, men det var alltså för att de inte kunde. Och där var det ingen undanflykt. Alla ville vara med. Och det är också roligt, tycker jag. Men här ser ni att vi hade dels föreläsningar och dels också väldigt mycket Helsingborgs stråkkvartett var här. Och vi hade guidade rundturer i bygden till alla de platser där Harry Martinson hade varit utakoderad som barn. Vi hade teaterföreställning med Martin Kurtén och Stina Sori, Giv doft i blomma. Vi hade visning av Harry Martinson-samlingarna i Jämshög. Harry var ju fanatisk samlare skeppsmodell också, etiketter och emblem, och nästan som en kolonialvaruhandel. Det skänkte han till Olofströms kommun, till Jämshögs hembygdsförening, som hade det utställt. Och det var ju väldigt välbesökt, och många tyckte det var väldigt trevligt att vara där. Och sen hade vi också Göteborgs stadsteater, var här med ett Aniara-program. Filmvisning Vägen till Klockrike på Grandbiografen. Och vandringsutställningen Dagdroppen och Kosmos, producerad av arkeolog Carl Axel Björkqvist, som gjorde en väldigt fin utställning. Och Dagdroppen och Kosmos, det förstår ni namnet. Det hänvisar ju till motiveringen till Harry Martinsons Nobelpris. För ett författarskap som fångar dagdroppen och speglar kosmos. Jag återkommer lite grann till föreläsningarna, eller rättare sagt, vi kommer direkt till föreläsningarna på nästa. Vi hade ett antal föreläsare och då sa vi det att det här jubileet fick inte bara vara en engångsföreteelse som snabbt skulle glömmas bort. Det måste dokumenteras och man måste se till att det inte bara blir lokalt utan också hade anknytning utåt mot Sverige och gärna internationellt. Och det fick inte vara en endagsföreteelse. Och det första när det gällde dokumentationen, det var att man dokumenterade också de här föreläsningarna. I den här boken, Harry Martinsons landskap, finns de. Och den var också Harry Martinsonsällskapets första årsbok. Den allra första föreläsaren ville dock inte att vi skulle ta hans föreläsning med. Tyvärr, så den är inte med. Han höll annars en föreläsning. Det höll på att bli en total katastrof. Hela jubileet höll på att krascha, höll jag på att säga. Jag återkommer till dig, det är en sån där cliffhanger. Tord Hall, naturfilosofen Harry Martinson, Johan Wrede, visionen i Aniara, Lars Ulvenstam, Harry Martinson och det sociala, Kjell Esmark, Harry Martinson och miniatyrens konst, Carl Otto von Sydow, Harry Martinson-arkivet i Uppsala universitetsbibliotek, Donald Fransson, läsarens röst, och Donald Fransson sitter här uppe någonstans. Donald, du kan väl vifta med där är Donald, ja. En av våra föreläsare som hade varit redaktör för en postum utgivning av Harry Martinson, Inga-Lisa Munk och Boldesager, hon framträdde också, Bolde kommer tillbaka. Hon gav tips på två olika, dels sa hon ni måste ha något internationellt, och då hade hon tips på Francisco Xavier Alonso och Giacomo Aurelia,
som höll bra föreläsningar om konsten att översätta Martinsson till italienska och mycket annat. Och som sa hon, sen måste vi ha en så kallad vanlig människa. En som inte var sådär akademisk skola som kunde berätta om Martinsson. Och jag känner en kille, han är så... För då var du ju kille, Donald, då var du mycket yngre. Ja. Och han är så fantastiskt kunnig kring Martinsson och så engagerad och så. Ta med honom och jag ringde Donald och vi fann ju varandra. Donald var en bejublad föreläsning med rätta. Och sedan så Ingvar Holm, Harry Martinsson och bildkonsten. Ingvar Holm blev vår första ordförande. Ja, det kan vi gå vidare på nästa. Då, innan dess, ja, det skulle jag sagt, men det var, så sa man det att utöver det här årsmötet skulle man inte kunna skaffa sig ett sällskap. Och den som kom med förslaget till mig att det här årsmötet, inte årsmötet, jubileet, skulle bli upphov för ett Harry Martinsson-sällskap var Tord Hall. Tord Hall var alltså en av föreläsarna här och mycket känd matematiker och kring astronomi. Och han och Martinsson hade väldigt god kontakt. Och det var Tord Hall och jag tände på det. Och sen gick jag vidare och pratade med Jämsö folkhögskola. Och det visade sig att de också hade tänkt samma sak. Nämligen att det här skulle bli ett sällskap. Så att Torsten Paulin var nästan lite förtretad. Det har vi själva tänkt på, men sa jag. Det hade de. Men då var vi två stycken och då kunde vi samverka. Och det tror jag blev bra. För utan Jämsöks folkhögskola och hembygdsförening och dess engagemang kring det här sällskapet och den här lokala förankringen som man direkt fann, så tror jag att det hade varit svårt att få en riktig skjuts på sällskapet. Men å andra sidan, det här nationella och internationella spelade också en väldigt stor roll. Så att jag tror att det blev en bra mix. Nu så märker jag att min tid redan håller på att gå ut. Det måste vara något fel. Jag får avrunda väldigt mycket då, men jag måste få berätta en rolig historia. Och det var när vi skulle börja med de här föreläsningarna och på Jämsöks folkhögskola. Och då var det naturligtvis invigningstal av kom rektor Carl Forsman på Jämsöks folkhögskola, kommunalråd Stig Jansson, landshövding Camilla Odhnoff, för inte att förglömma. Och sedan så skulle Salje komma. Men då sa Ingegerd Brodner, ni vet kulturarbetaren, så kan inte jag få läsa några dikter innan? Ja, visst, men bara ett par stycken. Men sen är det Saljes tur. Ja, bara ett par stycken. Tror ni att Ingegerd höll sitt löfte? Nej. Och läste den ena efter den andra. Och Salje, han blev mer och mer nervös. Och jag började svettas där och mer irriterad. Och jag försökte göra grimaser till Ingegerd. Sluta, men hon bara malde på. Då brast det för Salje. Han bara stack. Och jag tänkte, hur ska det gå? Första föreläsningen. Och allting går åt pipan och skandal. Jag fick springa efter med svetten och lackande. Jag föll faktiskt på knä framför honom. och detta är sant. För att han skulle stanna. Och så att jag kunde få det. Jag lotsade honom tillbaka. Mycket irriterad. Men då märkte jag som väl Ingegerd att det var ju dags att sluta. Så att men det, han höll ju en bra föreläsning, så han var ju väldigt fantastisk föreläsare. Eftersom jag har så kort tid kvar så vill jag ändå säga så hoppar jag en del. Du vet att allting det blev ett sällskap och allting blev väldigt, väldigt bra. När det blev ett sällskap förresten så det har jag inte här nu. Men de fick också ett bidrag från Olofströms kommun som tack för att de tyckte att det var viktigt att Harry Martinsson blev känd och att som en ersättning liksom för att han behandlas illa tidigare av kommunen. Så att det var ju en stor, sällskapet fick alltså en gåva från Olofströms kommun. Inte bara att de gav in på ett jubileum utan sällskapet fick också en gåva. Jo,
Vi fick också, Olofströms kommun skulle jag vilja säga, och det gynnade ju också Harry Martinsson-sällskapet Olofströms kulturförvaltning, en väldigt fin gåva av familjen Martinsson. Och här sitter Harriet och Eva Martinsson, döttrar till Harry Martinsson, här i vårt sällskap. Och då var det också deras mamma Ingrid. Och det var ett dedicerat urval böcker. Det var ett urval av böcker i Harry Martinssons privata bibliotek med dedikationer. Och det var väldigt, väldigt fint och populärt. Vi har det fortfarande på Olofströms bibliotek och det har utökats med olika delar och lite andra. Och en av Olofströms kommun, en av Harry Martinsson-sällskapets allra dyraste årsbok och allra mest eftertraktade är den här. Till härifrån, och sen ger man exempel på böcker som Harry Martinsson har fått av kända författare. Och då får jag faktiskt sluta med Salja en gång till. För att det är väldigt många av de här som... kan du dra framåt, Ingemar? Här är de som har varit... ordförande i Harry Martinsson-sällskapet. Tyvärr är det som så att de fyra första avlidit. Och i år tyvärr Åke Widfeldt. Och sedan så har vi en ung pojk, Semi Sosic. Han lever i högönslig välmåga men har familj och barn. Och sen har vi Emil träffat här. Men tiden går. Ja, då går vi på nästa. Den kan vi hoppa också. Här har vi ju då dedikationer till Harry Martinsson och böcker. Och en av dem kom då från en 10 år yngre och ännu inte alls etablerad kollega till Harry Martinsson, nämligen Sven Edvin Salje. Och det här är alltså boken På dessa skuldår 1942, och den finns alltså på Olofströms bibliotek och den är omnämnt där också i den, fast det var många. Och ni ser vad som står. Till Harry Martinsson som ett tack för vad du betytt för mig. För vad du betytt som diktare och som personligt föredöme. Med innerligaste hälsningar från författaren. Alltså det är så underdådigt så det är klokt. fullt av undran och respekt. Sedan så efterhand så blev Salje mer och mer etablerad. Och själv tyckte han blev bättre och bättre som författare. Så att några år senare så kom han ut med boken Med det våra genom sekler. Och det kan vi säga, då var det en annan dedikation. Till Harry med handslag från Sven. Det var en helt annan typ av hälsning som visar att här känner man sig inte underläxen. Här är vi två kollegor. Ja. Nu så sitter Emil och ser nervös ut. Det här blev mycket kortare än jag hade tänkt. Men nu får vi hålla tiden. Vi har i alla fall fått en liten inblick i alla fall bakgrunden till Harry Martinsson-sällskapets bildande. Första året hade man lite över 200 medlemmar. Andra året över 800. Och 1994 så hade man över 1400. Det var det stora. Nu är det tyvärr svårare och svårare, men vi får hoppas man kan komma igen, för det är så med alla litterära sällskap. Det är lite svårt, men man får kämpa på och komma igen. Och sen en sak till, att sällskapet kämpar ju också med att ge ut böcker, alltså årsböckerna. Och så är en som kan väldigt mycket om detta och har varit aktiv i, det är ju Johnny Karlsson och Vekeros förlag som har bidragit. Sen har vi också fått samverkade under ett tag med Bonniers. Och fick ut Harry Martinssons böcker i nya tryckta upplagor och med efterord. Som vi också tyckte var väldigt trevligt. Och sen delade vi ut priser i olika sammanhang. Harry Martinsson-priset och Klockrike-stipendiet. Och Harry Martinsson-priset som Olof Ström ger och som vi är med i juryn. Och det väljer pristagare. Har vi alltså en pristagare i eftermiddag. En alldeles förträfflig person, Sverker Sörlin. Och det kan jag garantera, för jag sitter med i juryn av vårt uttal. Och så jag garanterar att han är bra. Han kommer säkerligen att hålla en väldigt bra föreläsning. Och nu ska jag egentligen sluta. Tack så mycket.